1349 figuren visar grafen till en undergrads funktion. Skriv funktionen i faktorform och utvecklad form. Vi ska börja med a. Så har vi f av x är lika med k multiplicerar med x plus a, x plus b. Vi kan ta den punkten och de punkterna. Så har vi den här punkten. Har vi x är lika med 2. Så har vi x minus 2 är lika med 0. Den där punkten är x är lika med 5. Är 4, förlåt. 2, 3, 4. Ja. Så x och 3 med 4 är lika med 0. Så har vi k multiplicerar med x och 3 med 2. X och 3 med 4. F av x. Sen om vi tar den här punkten som har 0 och 5, 6, 7, 8. 0 och 8. Det kan ni göra där också med den punkten. Det är inget fel med den eller den punkten. Men vi tar den så att det blir enklare att göra. 8. Så har vi k. Multiplicerar med negativ 2. Multiplicerar med negativ 4. Så har vi 8k är lika med 8. Vidare med 8. Så har vi k är lika med 1. Så har vi f av x är lika med 1 multiplicerar x och 3 med 2. X och 3 med 4. Här är det. Det här är faktorform. Den här nu. Utvecklad nu håller jag på att göra. Den multiplicerar med den är x upp till 2. Negativ 4x. Negativ 2x. Addera med 8. Så har vi x upp till 2. Så tar vi 6x. Addera med 8. Ska vi titta på b. Vi kan ta den här punkten. Som är x är lika med 1 fortfarande. Så har vi f av x är lika med k multiplicerar med x minus 1. Alltså blir x minus 1 är lika med 0. Och den här är x är lika med 1, 2, 3. 3 så har vi x minus 3 är lika med 0. Så har vi x minus 3. Den större är. Ibland händer så. Så har vi letar efter k. Så kan vi använda den här punkten. Vad är det för punkt? 0 och 1, 2, 3. Negativ 3. Så har vi negativ 3 är lika med k. Multiplicerar med negativ 1. Multiplicerar med negativ 3. Så har vi negativ 3 är 3k. Är lika med 3k. Dividar med 3. Dividar med 3. Här vi k är lika med negativ 1. Så i faktorform vi har f av x är lika med negativ 1. Och det besvarar med x upp 3 med 1. X upp 3 med 3. I utvecklad form så har vi f av x är lika med negativ 1. Multiplicerar med x upp till 2. Then. Sen har vi negativ 3x. Negativ x och sen positiv 3. Då har vi, och sen vi har också negativ 4, så vi har negativ x upp till 2. Den här är negativ 4x, har vi positiv 4x, subtraherar med 3.